morgon vänner. I never took you for a one night stand, and I was hoping to see you again, yeah. Maybe be a little more than friends, you and I, yeah. But lately you've been acting like a ghost, and never answer when I hit your phone up. If you wanna go, just let me know. I never should've let you in so close to my body. I should've known, just because you spent the night doesn't mean you want me. I should've known not to let my guard down so damn fast, before even knowing where we really at. Guess I never should've let you in so close to my body, my body. Välkomna in och välkomna till en ny Birket-video. Han är aldrig med. Han är aldrig med, sa jag. Man säger hej, så bara hoppas man där i bakgrunden att han ska säga hej hej. Så bara får han förbi. Ja, och vad har hänt här? Det är ju så att nu sista veckan har jag inte filmat någonting alls härifrån huset. Jag lade upp en stallvlogg. Och det kan jag ju börja med att säga att jag kommer starta upp min gamla kanal. Som jag började på innan vi började på helt enkelt typ. Eller samtidigt. Den heter nu Jannike Stark. Och ni som vill följa mitt hästliv får jättegärna gå in och börja följa den kanalen. Det är jätteviktigt att alla ni som vill se mina hästvideos och typ Milan Lasse Rida eller när jag startar upp min nya serie sen till våren, att ni går in och följer kanalen så att jag kan få fler prenumeranter där. Och så att ni kan se videosarna lägga upp, så slipper jag blanda gården med stallet. Utan då kommer stallet och det blir ett. Sen kommer ju självklart hästarna dyka upp här på kanalen också. Men själva stallvloggarna, hästvloggarna hamnar på den kanalen. Så hamnar Birket och vårt liv, familjeliv, vardagsvloggar och så hamnar här på helt enkelt. Så har ni inte pausat redan och gått in och börjat följa, så finns länk i beskrivningen så kan ni gå in där och prenumerera. Men, vad har hänt här Pontus? Jag ska strax visa, jag ska bara fästa den här. Bygger du en stege? Nej, jag bara har sånt där, annars vill de glida på spånskivan. Ah. Jag har väl inte hänt jättemycket egentligen. Här är färdigt för isolering. Och jag har satt i pardörren. Mm. Det har vi inte visat dem. Nej. Kolla vad snyggt. Det är faktiskt första gången jag ser det också. Ja.
Så det blir alltså ingången till vårt sovrum? Ja. Jag får se om den är öppen. Det blir snyggt. Mm. Häftigt. Det känns ju som om rummet blir helt plötsligt mycket större. Ja, det gör det. Det blir coolt. Mm. Och så kunde vi då spara den dörren. Och så fönstret, så vi inte har bestämt hur vi ska göra med den. Japp. Golvet är färdigt här i köket. Eller nästan. Ja, alltså köket är det ju färdigt. För att lägga ett nytt golv uppe på, så att säga. Mm. Även in här i skafferiet. Nu är det inget hål i golvet där längre där den gamla mathusen var. Mm. Sen kommer det ju en dörr här istället. Här var ju dörren ner till källaren innan. Mm. Nu kommer den vara här istället. Det blir typ som ett extra, ännu mörkare skafferi, eller om man ska säga, innanför. Så det kommer bli uppdelat. Precis. Bara för att inte det ska bli så konstigt med nedgången till källaren. Ja, så får man bättre plats där och sånt, man öppnar liksom och går rätt ner. Utan då öppnar man här, sen så går man runt och går ner. Ja, så här kommer det fortfarande bli skafferi. Och sen kan man öppna, så kan det vara hyllor liksom innanför där också. Ja. Så kan man ju, man kan till exempel ha så här potatis, rotfrukter och sånt kan man ställa längst in, och sen kan man ha mjöl och allting ute och ja, massa andra grejer. Och sen är här undanstädat, för att de ska komma fram när de isolerar. Skönt är det att gå här. Ja, det är mycket bättre nu. Ja. Ja, det är mycket. Ja, ni har ju byggt något där uppe också väl? Ni har byggt färdigt väggen där eller? Ja, den är färdig nu, för nu har han dratt sina rör där igenom rörmokaren. Ja. Nu är det också färdigt för isolering, vi har satt det i ventilation. Ja. Och elen är färdig, hur långt? Mm, ja, där är den väl rätt så klar tror jag. Där ska vi dras lite till. Ja, ytterväggarna då? Nej, i taket. Ja, i taket. Men jag ska börja glesa det idag, så får vi dra elen i efterhand. Mm. Så när det väl är isolerat kan jag börja gipsa. Ja. Det var ju så, egentligen så skulle hela detta blivit isolerat den 24, eller vad var det? Va? 26. Men samma, nej, dagen innan hörde de av sig och sa att det blir ingenting. Och Pons, han har ju kämpat jäkligt hårt för att det ska bli färdigt till det datumet. Och nu fick han nästan en hel vecka till på sig. Så det blev ju, han tyckte det var sjukt tråkigt. Ja. Jag tänkte på det i 2 dagar utan att, eller gick och reta sig på det i flera dagar. Förståeligt. Så att nu blir det framflyttat till på tisdag. Denna video kommer att komma upp måndag. Så att när denna videon släpps så är det måndag, och så dagen efter kommer det isoleras. Om inte de avbokar igen på grund av sjukdom då. Men det får vi ju hoppas att de inte gör. Så att det blir isolerat måndag då, tisdag. Och sen därefter så kommer du ta ut dina kompisar över en helg. Så kommer ni bara gipsa jäklar i det i hela huset. Men den först och främst... Den 19 blir det att mina kompisar kommer. 19, och då är ni typ 5-6 stycken här. Ja, det kommer ju förhoppningsvis gå väldigt fort när man har så mycket hjälp. Så då kommer de börja på taket, va? För det är det som du behöver mest hjälp med. Ja, det beror sig på hur långt jag har kommit. För menar, får jag det glesat innan de isolerar, så hinner jag ju kanske gipsa en del av det taket där uppe. Ja, innan. Men då kan vi kanske gipsa väggarna där uppe. Eller ja, vi får se hur långt jag har kommit. Men det är jätteskönt i alla fall när man får en så här ett lyft när det kommer hjälp. Så det ska ni fixa då den 19, då blir det, ja. Yep. Och nu fram till det så går du bara, du går småpula lite. Och fixar med, ja, lite annat som inte måste göras för isolerings skull väl. Ja, men det, ja precis, men det ska jag ändå göra. Som jag gör det nu så är det ändå skönt. Vad har du gjort? Mm. Jag måste gå och kolla Bella i alla fall. Hon somnar i bilen på vägen hit, så hon sitter kvar och sover. So close to my body, I should've known. Just because you spent the night doesn't mean you want me. Ja, och som ni såg så är det ju riktigt helt, alltså det är så underbart väder. Dock är det väldigt kallt, så att det blir vantarna på. Overall på ungen, och hoppas att hon behåller sina vantar på. Hon brukar vara rätt så duktig på det. Men det är helt underbart väder. Det är liksom helt stilla. Det blåser ingenting. Det är frostigt överallt. Och helt tyst. Så det är superskönt att gå här i tystnad och lyssna. Ja, så idag är det lördag. Och en sak till som jag skulle kunna säga är att Pontus, han kommer gå ner i tid på jobbet. Så han kommer ju vara ledig lite mer. Nu har han ju
verkligen jobbat. Och det både tar musten av honom och det tar musten av mig. För att vi träffas inte, jag har ingen hjälp med barnen. Så att vi sa, det är bättre att han går ner i tid och kämpar här på gården istället för att jobba så mycket som han gör. Så förhoppningsvis är vi klara tidigare än vad vi hoppas på. Så att han kommer fortfarande jobba där på sitt jobb. Man kommer gå ner i tid så att han får lite mer tid här på gården i alla fall. Det ska bli väldigt, väldigt skönt att känna att liksom inte stå lika still här. Att vi kanske snart kan flytta in. Ja, vissa kanske tycker det låter snart när jag säger snart flytta in. Men det är snart för oss. Det är snart för oss. Så att vi kör på det den här dagen. Vaken. Har du sovit gott nu? Ja, det är Gila. Är hon med här? Va? Nej, det, hallå. Du behöver inte gå in där. Nej, där behöver du inte gå in. Kan du komma av då? Kan du komma av? Ja. Kom. Hej, det är Gila. Hon är inte med. Nej, du ska gilla, men snälla. Ja, vad gör Gila? Kolla. Hon hoppar in i bilen. Ja. Gila, du kommer inte längre alltså. Det är stopp där. Ja, du vill också vara med. Jo. Nu åker vi ut och får skor på Bella. Bella har sina vinterskor. Och en sko. Och så är jag med vuddingen. Och änner ni? Nu ska jag ha ut med tocken lite. Är du redo? Är du redo att leka nu i kylan? Ja. Nämen. Kommer du inte upp? Oj. Jobbigt med vantarna. Oj! Jag och Bella vänger till Munka för vi ska handla lite lunch och jag ska köpa en spånval till hästarna. Så kunde vi värma oss samtidigt för det är jäkligt kallt idag så det är man fryser om fötterna redan.
Vi är på framme på Lantmännen. Så nu ska jag gå in och köpa en spånbal och jag köpte kattmat. Jag köpte baguetter som vi ska med oss upp. Och nu ska vi in och köpa spånbal. Oh, happy. Så. Så, då kör vi hem till gården igen. Vi har käkat lite nu och kom fram till att det är så jäkla kallt idag så att vi ska åka hem och hålla ledigt. Egentligen skulle Pontus pausa den här helgen, men så ville han ändå utpaus, sen ångrar han sig och ville ha paus. Så vi ska köra hem. Så vi fortsätter den här videon imorgon. Okej. Nu är vi på språng igen, klockan är snart 9 och vi ska köra upp till gården. Pappa kommer dit snart. Vi försöker ha kaffe färdigt till honom. Tills han kommer. Lite byggmöte idag. Ja, det är byggmöte med hjälpande elektriker. Så ja, vi kör. Snöboll. Tänk att det snöar ute. Galet. Nej, jättemycket. Mm. Mysigt. Till och med casen är, när du hade kört så är casen springa här. Och så springer han upp hit till paddocken. Mm. Och så tassatryck. Så rev han i snön. Mm. Vi är framme på gården, men jag fick släppa av Pontus så han kunde springa in till pappa för att jag fick köra hämta vatten. Jag tog med vatten, men jag tog i dunkan och tänkte inte på att de är lite skitiga. Men det är ju till hästarna nu. Jag har burit regnvatten i dem. Så då fick jag köra hem till pappa och hämta lite vatten så jag kan sätta på kaffe. Leka där lite, Bella, så jag har mockat. Som ni såg så har ju vi fixat gåsbo.
Ankebo blir det också, för ankorna de går inte in så snabbt på kvällen, så de får sova här de med. Det blir helt perfekt. Den ligger skitbra till här, och så bara vek vi in nät och säkrade. Så kan de gå in här på natten. Det blir bra. Och det syns att de har varit här inne i natt. Här har ni det bra. I should have known, just because you spent the night doesn't mean you want me. I should have known not to let my guard down so damn fast before even knowing where we really at. Guess I never should have let you in. So ska du lossa dem igen? Ja. Snett, de som inte drar i takstolen. Okay. Varför ska du ta loss den? Vi sätter dem. Okej. Ja, ja. Mm. Som helvete. Är du hemma? Ja. Är du varm, Pontus? Ja, det är jättevarmt på sjön. Det är skitvarmt. Ja. Men jävlar säkert att det ska snöa över vintern. Oh, ja, precis. Nu bara för att det inte blev framflyttat med isoleringen så blev det jättekallt. Jätte och jätte, men det blev kallare än vad det ska vara. Ja, precis. Vi skåningar är faktiskt inte vana vid att ha så kallt. Nej. Då har jag plats om jag behöver en extra kall här. Det är ju så gamla hus, det är alltid rätt sant hundra år. Nej, då har ändå detta huset varit otroligt rakt, ja. Om man tänker på. Tänker så. Det här blir fler sådana här inne, vad är det? Nej, det är de inte. Strax. Ja, men då är det en rak som räcker. Ja, vi måste flytta alla varje då. Ja, det får man göra. Annars man lägger extra, det är lättare att flytta dem. Det är rätt kvickt när vi två. Ja, ja, det är det. Men jag tänker om vi sätter den fram. Ja, hela vägen då. Och så det stämmer, för det blir ju... Ja, det är en jävla skillnad att vara två i dörren. Kan en hålla så skruvar man, sen bara går man ting. Så det tar det ju 10 minuter istället för en halv dag. Mm. Och här får vi krypa den där. Mm. Vad sa ni om elen? Det får du ta med hand, det har jag ingen aning om. Jaha, okej. Okay. Nej, det är lite komplettering då. Komplettering på elen? Okej. Okay. Och där så ja, det bra. Ja. Och så ja, så de pausar lite tidigare idag för att det är så jäkla kallt, och de isolerar ju på tisdag, så det känns det onödigt att stå här och frysa innan dess, utan man kan ta en liten paus. Nu skulle egentligen Pontus haft paus i helgen. Ingen på väg ut. Men så blev det ändå när han åkte hit. Vi ska köra hem och sen kommer Pontus hem när de har gjort det lilla de ska göra nu. Vi tar ju fler då. Vi kan väl få sig. Det är ju inte. Det gör ju ingenting. Sätter linjen, då kan vi ha. Vi sätter linjen rakt bara. Sen slänger vi på det på släpen istället. Ja. Då räcker det med det, så blir vi av med mögen. Ja. Tack. Och nu blir det varmt med. Gilla, kom här! Håll och varma bättre om man jobbar lite bra. Kom här! Nej, nu har fan bara karriär. Ja, du. Du på strand, du får ju lite... Lite goa drink. Ja, då ska vi se här om hönorna... Milan! Milan! Har du matat kaninen? Har du matat kaninen? Hon är sur. Eller? Vi har bråkat lite. Inte bara lite.
Nej, för du är ju så rädd om dina hörbanor. Hon och Bella leker ju hyet där inne och jag sa klart och tydligt att man fick vara rädd om hörbanorna och inte ta sönder dem. Så har ju Millan då, hon som alltid hittar på hyss, skurit i sönder balabanden istället runt så att, och typ placerat ut. Så då blir jag lite arg när hon inte lyssnar. Så nu är hon arg på mig för att jag blir arg. Så att japp. Men jag ska ge dem lite mer mat. The animals. Och sen kör vi hem. Så kör jag hit ikväll sen och fixar hästarna lite så. Men just det. Jag skulle ju bära vatten. Millan, du får kolla Bella medan jag bara hämtar lite vatten i bäcken till ankorna. Jag tror jag kom på det för jag hällde ut det. Vad sa du? Vad säger du? Vad är munnen? Ja. Vill du inte sitta i bilen? Vill du inte sitta i bilen? Nej, vi ska åka hem och äta. Bella hon har börjat säga dumma varje gång hon bölar. Jag vet inte om hon menar dumma. Som är dumma dumma eller om hon bara säger det. Jag tjatar Milla nu flera gånger att hon ska ge hö till kaninen. Men hon hade ändå inte gett hö till kaninen så nu brukar hon ge hö till kaninen. Och sur är hon. Är du glad nu? Ja, bra. Och är du glad Bella? Är du glad? Är du glad? Det får vara allt för denna videon. Så hoppas jag att ni tyckte den var jättebra. Och då får ni inte glömma att ni måste trycka tummen upp. Och då är huset isolerat. Ha det gott så ses vi. Hejdå. Hejdå. Hejdå Bella.